vomit. I also don't look. Vet du, jag fick en kille att börja blöda med mina namn. Jo tack, jag har varit med om det. Det är kul, eller? Det är skitkul. Ja, vad för mening. Det är kul, ja. Vad hemska ni är. Nej, men jag bara tryckte på hans armbarn. Han har fick mer i vadan. Det låter bli med den där jävla kameran. Ja, men kan jag inte prata kort? Ja, det är... Det är ju inte kommunen.